välkommen till TV2! Nej, nu gör jag. Ja, du gör faktiskt nu. Vi är inte på TV2 än. Kom närmare. Snuskgubbe! Ja, lite kanske. Ja, vi hittade i alla fall ett käpp sen vi var ute och åkte. Ni kanske inte känner igen det här, men så har ni varit förut. Det tredje avsnittet nu av, vad kallar vi det för? Vattenvärlden. Ja, vattenlandet. Något sånt, det står i titeln. Exakt, vattenlandet, vattenvärlden. Who cares? Det är datapack som spånar piratskepp. Och det är bara ocean vi är på. Ja. Och här var det ett sjunket skepp som jag ska titta på. Nej, kan komma ner här. Jo, där var det. Diamanter. Alltså, hittar du dia? Dia och grejer, nu är jag helt fel så. Man ska ju dubbelklicka, man ska hålla i stacken och dubbelklicka och hålla på. Ja, det har jag inte lärt mig än riktigt. Jag kör lite old school och spamklickar. Massa drunknade gubbar här. Aha. Jag faktiskt slår ihjäl dem. Ja, det är bra. Här fanns det en järnyxa, så det är en karton du vill. Cooked cod. Jag har en helt ny järnyxa faktiskt som du gjorde till mig för en minut sedan. Det var så, ja. Okej, just det. Det gjorde jag faktiskt. Ja, det är sant. Då ska vi se vad vi har här. Vi har en cartography table. Alltså, de blir så arga. Jag hör ju de här uppe. Är det någon som är riktigt arg här? Ja, precis! Ner i vattnet, lilla äckel! Åh, jag nej är kvar då. I vattnet och... Ja, nu är det sådär växa. Alla de här. Växäckel! Ja, jag ser att jag ska... Åh, det är tre växäckel här. Fick här av himlen. Ja. Han är död. Za! Ja, det är bra. Jag ska bara... Za! Okej, redo. Ja, där uppe ser jag dem. Spöra på dem! Kom igen! Nej, men nu slår de ner mig. Kom igen! Pilbåge eller armborst hade ju varit trevlig här. Ja, det kan man ju bara drömma om. Kom då! Wada! Wah! Hur missar jag dig? Du är så ful! Och fel! Då hade man ju kunnat skjuta dem på lite avstånd istället. Man säger inte så. Varför säger jag saker för? Wada! Wada! Han har snott var en båt. Wada! Han har satt sig i båten? Ja, det var ju som hade gjort det. Oj. De där små gubbarna kan sitta i. Ja, det var... Det har jag nog sett förut. Men inte något minne av det. Nu, kom tillbaka nu! Precis, attackera! Wah! Okej, du åker genom marken, just det. Det är ju fuskigt, inte alls. Ja, det är lite fuskigt. Det är lite fuskigt också. De var fan snyggare, fast jag kan inte ändra den jag har. Alltså, kan man inte göra då? Nej. Undrar om jag kan skydda mig med sköld i alla fall mot dem här. Eller åker ner genom skölden? Jag kanske åker igenom den med. Jag tror han dog av sig själv. Alltså? Ja, det var trevligt. Det är färdiglotat här, va? Ja. Lure 1. Är något du vill ha? Jag har Lack of the Sea 2. Ja, ska vi ta med oss... Jag har två säkert på. Ja, du har två. Mm. Nice. En pistonas. Cooked cod. Man tackar. Här har du raw cod. Ja, det slängde jag in förut i en annan. Jag vill inte ha det. Men jag har 9 stycken vanliga fiskar nu. Som är stekta. Det går väldigt mycket mat. Ja, det gör det. Tänkte du på om det fanns någon ugn här? Det fanns det inte. Heppa. Nej. Har du också en sån här potion of fire resistance? Ja. Och så har jag 2 stycken fire resistance pilar. Det med? Då kan du ju i och för sig slänga ut ifall du vill spara platsen. Ja, men det är enda pilar jag har så jag tänkte jag spara dem. Ja. Jag har ju TNT på mig och flinten stil. Det har du ja. Så... Kan du inte tända eld på seglet? Ah. Det är ju ull. Det känns ju bra. Gomseglet? Jag har på gomseglet. Där ska vi elda. Titta vad bra. Nu det syns bra, det verkligen att de har blivit piratade. Jarr! Skepp! Jag missar båten. Det är jättesvårt att träffa dem. Ja, nu kör vi! Är det österut igen som gäller? Ja, vi har kört österut en bra tag så det är kanske lika bra att fortsätta på den. Ja, jag vet inte riktigt vad vårt mål är. Det är väl bara att titta vad som finns. Jag skulle vilja klara av de där bästa, de svåraste båtarna. De med TNT-gubbar och fyllda med TNT. TNT har vi ju klarat. Ja, men det var ju så här, alltså vi dog ju och höll på. Ja, det gjorde vi ju. Ja, det gick precis, inte så här jättebra. Nej, det är sant. Det gick inte jättebra.
Helt galen. Jag tror inte de där ska vara så där snabba egentligen. Nej, antagligen inte. Det känns som att de, oh jäklar, så de får delfinfart av en annan delfin. Jaha, eller av sig själv. Ja, det är möjligt. Det ser så roligt ut när de hoppar också, för de hoppar så jäkla långt när de är så där snabba. Ja, hoppa då, hoppa. Jag vill också simma så där fort. Ja, visst. Ser vi något under här då? Ser vi något underverk? Köra ful i svinkel. Det var en ett monument till höger där. En sån, där är en båt i alla med fall. Med döda i. En båt vill vi ha. Ja. Eller menar du en sjunken båt? En sjunken båt. Ah, okej, okay, okej. Okay. Men det är mycket järn och dia och så. Det är ju de piratskeppen man vill åt. Jag trodde att jag såg en båt, men det var det inte. Du såg en båt, den heter Anna, Anna heter... Där står det på gubbar. Råt, gör det. Här. Vad vill ni? Jag hade ett monument här. Den var väldigt långt upp. Ja. Det var trevligt. Och den innehåller inte ett skit va? Testa upp den igen. Nej, man, alltså man det var inget... Vi får gräva lite kanske. Ja, jag tror det alltid är en kista i de här i hörnet. Ja. Det gick inte så fort att gräva här under vattnet. Nej, det gjorde det inte. Kul att vi har respiration. Kul att vi har det. Ja. Det var skönt i alla fall. Åh, vilken tid det tar. Nej, så åkte delfinen i vägen. Nej, ja. Vart är ju avbruten här. Off-broken. Ave-broken. Kan vi ändå säga att det är här? Det var inte där. Nej, det är ett hörn i alla fall. Ja. Åh, nej. Ja, ah, just det. Här var det luft. Det var ju ingenting. Vänta, såg jag. Aha, det du var hittade det! Ja, var massa kol och en emerald. Ja! Det var ju för sig wheat, det behövs. Ja. Jag börjar få lite dåligt med mat. Ja, precis. Jag har ju fortfarande mina firrar. Du kör på firreluringar, du. Ja. Ah! Åh nej, båten! Dödde jag fiskar, eller? Jag vet. Åh, det är ju som med han, Crocodile. Jag tänkte precis på det. Idioten. Fast det funkar ju. Ja, det gjorde tydligen där i filmen. Ja, jag tror det funkar på riktigt med. Det är väl tryckvågen. Ja. Men de måste väl vara rätt nära, tror jag. Där det är det blir nog ganska fet explosion i alla fall. Där har vi en, ja. Det ser ut att vara likadan sen sist. Ja, det här var ju massa... TNT, ja. Ja, en sån där eldgubbe och raketspåner. Den är ja, god. Precis, raketspåner. Men vi lootar den här så får vi se vad vi får för någonting. Jag drar. Ja. Där såg jag dig. Vad fan, det kom... De sköt ner under vattnet med de där, såg jag. Okej. Okay. Sprängdes sån under vattnet. Vet du, jag får så stor lust att spränga upp här. Att tända eld på TNT. Ska vi göra det? Ja. Vänta. Har du smält redan? Nej. Har det inget? Jag tänkte jag skulle titta i kisten här om det var något kul. En till TNT. Fast jag har ju 18 TNT på mig också. Jag kan... Ja, ta dem som... Sätt ut lite strategiskt där. Sätt ut dem. TNT-zombie här nere. Living TNT. Så snodde jag en banner också. Jag kanske skulle ta båten innan du... Ja, gör. Aj! Det där gjorde ont. Han dum i huvudet på dig. Ja, han som skjuter de där raketerna, han gjorde rätt ont. Ja, ska jag tända? Här är jag. Ja, jag är bakom dig. Oh, jag dyker ner. Är du i båten? Nej, jag är under vattnet. Oh, nu sprängs det. Oj. Och det blev ju inte ett skit kvar av den. Det är faktiskt en klump med TNT kvar där uppe. Ja, vi kanske borde... Kanske borde kika på det. Ja. Ja, en stolpe upp. Och har du någonting att tända med? Ja, typ kan man säga. Jag har en hink lava. Nu får av den här TNT-gubben, kommer du ihåg det? Nej. Dörrkött. Hurra, det är hon. Wheat. Ska vi se här. Och Thorns tremössa. Åh, det är trevligt. Ta nog den, tror jag. Aj.
Det gjorde den, jag börjar brinna i alla fall, så TNT borde också göra det. Ja, nu är det lava deluxe, säger jag. Ja. Ska du hoppa? Ja, nu tänds det. Nu smäller det, tror jag. Ja. Yay! Inte högst upp, men annars så var det bra. Det var ganska bra. Ja, det var det. Eta fisk under vatten. Har du båten eller för... Nej, där är den. Oh, ja, nej, den kommer brinna nu. Det var ju vatten. Åh, oh, jäklar, ja. Åh, oh, vilken mycket lava. Nej, du brinner båten. Gör den? Ja, den brinner. Det, inte för mig. Nej, jag förstår det som du sa så. Men nu brinner den. Nu. Vad coolt. Nu drar vi. Nu brinner vi. Det där var ganska häftigt ju. Ja. Ska bara ta lite bilder här när vi brinner. Är det... Är det, ja, det var rätt håll. Det blev ju inte så lotat, men det blev coolt istället. Det blev sprängt. Ja, men jag fick i alla fall lite wheat. Vi har 18 järn från så här, sjunkna skepp och sånt. Så vi har vi all set. Vi skulle behöva få till ett anvil snart. Vi kan använda de här böckerna. Mm, coolt i och för sig, ja. Vad hade du för böcker? Jag har Fire Protection 3, Fire Protection 2 och Flame. Ja, just det, du fick det från eld. Ja, för jag har ju den potion of fire resistance. Ja, det är väldigt mycket sådana eldgrejer. Ska vi ta den här båten också? Kan vi, det gör vi. Samla upp lite mer järn? Let's do it! Oho. Jag gillar de här båtarna som är rättvända, för det är mycket lättare att hitta i dem. Sitter du fast i båten? Ja, det är lugnt. Jag fixar det här. Och massa järn! 10 stycken. Hitta papp. Super unbreaking tunic. Alltså gunpowder känns inte så värt. Nej, vi får rätt mycket TNT ändå. Ja, precis. Där kom du. Hej, hej. Ja, jag har fortfarande 12 TNT på mig. Jaha. Noise. Ja, det är noise det. Nu ser... Jo, det här ser jag bort. Haha! Jag trodde det var jag som körde. Men du är min kung och körde konstigt. Jaha, just det, jag hade ett järnblock också. Jag hade 19 järn på mig. Jaha, du. Kan jag säga ett här? Järnblock till och med, järnblock. Så, nu lyser jag. Ja, jäklar vad du lyser bra nu. Dual wieldar facklar jag. Ja. Ser vi någonting? Jag kör den här vinkeln i den, så man ser någonting. Ja, jag behöver inte köra din supervinkel. Jag kollar bara under marken, så att säga. Eller under. Där är en båt till vänster. To the left, yes. We can take it to the left. Jag borde egentligen gjort en värld med hav och något annat. Så man kan få såna skattkister. Hur det andra då, tänkte du? Går det inte att ha... Bok, empty map. Om man gör en värld med hav och något annat. Fast det kanske... Nej, det går ju inte. Det går ju bara att göra en i varje, tror jag. En av varje. Ja. Oh. Oj, jäklar vad du löst till. Ja. Så, ta lite grejer här. Funkar facklarna under vattnet förresten? Ja, det lyser fint. Aha, nice. Jag skulle vilja ha en trident faktiskt. Hade ju varit trevligt. Jag tror inte jag har sett någon som har trident här. Det har faktiskt inte jag heller. Nej, jag tror inte det spånar såna här. Nej. Vad vill du? Fiskespögubbe! Vi kör på easy, det är nog därför. Gör vi? Ja. Difficulty normal. Nu blir det svårt. Ja, jag tror det var därför som det inte blev något. Några sådana. Jag varför kan tänka mig det i alla fall. Det är dumma huvud som köper easy. Du hade ett par emeralder, va? Jag har 27 emeralder, så det var ett par. Och jag har 4. Ja. Så vi skulle behöva hitta en sån gubbe, eller par. Ja, alltså... Här framme har vi något som lyser. Kan det vara vårt kall i livet? Det ser ut att vara någon sån här... Men det är någon liten. Predator. Det måste vara en flottare där. Ja, det där tänker jag. Det är nog en sån. Det finns det några villager här, man tror? Ja. Nej. Jo, det var vad fan är det? Det är ju en sån magigubbe. Nej! Han ska dö! Oh, jäklar. Aj, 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 aj. Nu var det länge sedan vi sov. Ja, det var det. Åh, aj! Trident! Go! Fly softis. Fan, det bara flyger tridents runt mig. Och växar. 3 hjärtan har jag. Ja, men det är bara dra. Det når det inte. Jag hörde landa bara klink. Ja. Bakom mig. Jag ska försöka. Ja, där är trident-gubben. Åh, jäklar vad han kör nu. Oh.
Och tre växar. Za! Za! Jag fick en! Fick jag? Nej, jag fick dörrkött. Ja. Fasen, nu har jag snart ätit upp all mat också. Ja. Ska vi bara få ihjäl de här växarna, får vi se om det... Ska få ihjäl han först, kanske? Ja, ja, han lever, eller? Han lever! Och sen är det fem växar här, tror jag. Jag häller lava här. Ja, oh, det är jättebra! Häll lava på han! Är han arg nu, eller? Aj, aj! Ett och ett halvt hjärta. Ja, Softis blir arg istället. Ja, han simmar i vägen lite. Ja, gör det. Fast jag har en sån där liten jävel efter mig. Ja, jag hade också den här. Ah, jag fick han! Okej, nu är de döda. Ja, jag har en kvar under vatten här. Han jagar mig. Nu är han ovanför. Jag såg en båt som försvann. Varför gjorde det för? För jag hade den när jag fick den. Jag vet inte fan vad som hände där. Kanske kom lava på den. Nej, det var inte alls nära lavan. Åh, oh, det är ju växt kvar här ju! Ja. Då fick jag ti. Bet mig i arslet. Nu är den död. Ja, det är bra. Okej, vi har 1000 miljarders zombies här. Så, nu tog jag lavan också, så nu kanske det slutar brinna. Fast det var kista under här då? Nej. Nej. Fast nere i de här grejerna där du var kista i alla fall. Ja, absolut. Jag ska ta och crafta lite under vattnet, tänkte jag. Ja. Lite mat och så. Jag visste inte att det fanns dåliga sådana där små hyddor. Tydligen. Det finns så gjorde du då. Mycket som vi inte har sett än, tror jag. Men det finns ett skepp som förvandlar sig till ett annat skepp när man kommer nära. Det ser ut att vara ett villager-skepp. När man kommer nära så blir det häxor! Okej, vad mysigt. Ja, det är jättemysigt. Så där. Ska vi dra vidare? Det är en barrel där i alla fall. Kikar du i den? Nej, det har jag inte kollat i. Det var fiskar i den. Okej, ja, men då kan vi kolla i tempot här bara. Yes. Du gjorde en spade, va? Jag har spade! Ja, nice. Guldnuggets. Curse of Vanishing. Fiskespö. Och Curse of Vanishing, det ska man passa sig för. Ja, Curse of Vanishing, fiskespö igen. En kol. Och trevligt, och två wheat. Ja. Jag har bara två matbitar kvar. Jag har 13 bröd. 13 bröd. Du kan få lite av det. Vi går upp här på land. Fast alltså, nu vart det ju sten här. Efter lavan. Oh yeah! Jag faktiskt hugga lite. Ska så vi mina upp det? Ja, precis. Då kan vi steka upp lite mat då. Ja. För det börjar gå åt väldans mycket mat här. Ja. Så nu har jag 8. Har jag en workbench? Det hade jag inte. Jag har det. Jag har det. Du gjorde en. Ja, jag var alldeles för snabb. Ja. Har vi något att lägga i där då? Vi kan lägga i, inte tropical, men en raw cod kan vi lägga i. Det. Jag ska göra lite iron ingots och gold ingots. Jag har, här har jag ett par till nuggetsar. Ja, vad bra. Ska vi se, 16. Har du någon wheat på dig? Jag la in 2 stycken i tunnan där, men annars så kan du få bröda det här. 1, 2, 3, 4, 5. Jag hade en. Mm. Så, nice. Ja, det här känns bra. Vi skulle kunna sova vid nästa skepp. Ja, så man får spånen där, ja. Ja. Har du något att bränna? Mm, nej. Ja, nej. Har du lavahink? Nej. Du får en, för jag hade tydligen 2. Jag vet inte vad ska med lavahink till, men det blir då bra. Det funkade väldigt bra på de här. Ja, jo, det gjorde det i och för sig. Man kan ju elda upp alla skepp egentligen. Ja, jo, det kan man ju göra. Nej, fast en ugn ska vi ju med. Ja, ta pris, ta med den. Men då gör vi så här då. Vi gittar vidare till något annat ställe i nästa avsnitt, så kommer det imorgon. Mm. Så får ni ha det så trevligt så länge. Ha det bra, vi fortsätter med våra vanliga let's play om ett par dagar. Ja. Hej då. Hej då.